Kronisk myeloisk leukemi är en tumörsjukdom som utgår ifrån benmärgen. Och benmärg har vi i vår kotpelare, i bäckenet och i de långa rörbenen som finns i överarmar och i lår. Och i benmärgen produceras våra blodkroppar. De röda blodkropparna för att transportera syre, vita blodkroppar för att försvara oss mot infektioner och blodplättar för att förhindra blödningar. Vid leukemisjukdomar så är det fel på de vita blodkropparna. Och det finns många olika former av leukemi, både akuta tillstånd och kroniska tillstånd. Den här informationsfilmen handlar om kronisk myeloisk leukemi. Kronisk myeloisk leukemi kan indelas i tre olika faser. En kronisk fas då de flesta patienterna diagnostiseras, nästan 95%. En accelererad fas och en blastkris som mer liknar en akut leukemi. Det är viktigt att notera att den här filmen kommer att handla om den kroniska fasen. Den bakomliggande orsaken till KML är förekomst av en förvärvad kromosomförändring i blod- och benmärgsceller, den så kallade Philadelphia-kromosomen. Den ger upphov till ett äggviteämne som i sin tur skickar signaler till cellerna att föröka sig. Och på så sätt får man fler och fler vita blodkroppar. KML kan drabba personer i alla åldrar men är mer ovanlig hos barn. Medianåldern vid insjuknandet är 60 år, vilket innebär att cirka hälften av alla som drabbas är över 60 år och hälften är under 60 år. Cirka 90 personer får den här sjukdomen varje år i Sverige. Men samtidigt uppskattar vi att det finns cirka 1000 personer som lever med den här sjukdomen. Vad som är viktigt att notera är att trots att det finns en genetisk förändring i benmärgen vid KML så är det inte en ärftlig sjukdom.